Hur är läget? Välkommen tillbaks till lite mer YouTube-skvaller. Jag är redan host Clue. Vi rullar rakt in i dagens första nyhet. Hörrni, är det podcastdrama mellan Random Making Movies och JLC? Jag vet inte. Men de har börjat pika varandra en hel del, men vi pratar lite mer om det senare i nyheterna. För först ska vi prata om Jocke och Jonna, för i senaste avsnittet av Familjen Lundell så kunde Jocke och Jonna avslöja att de ska bli föräldrar igen. Joakim och Jonna Lundell har något roligt att berätta. I Familjen Lundell avslöjar paret att de ska få sitt andra barn. Det är så jävla sjukt, jag blir helt tårögd, säger Jonna. De fick dottern Luna Bell 2018. Nu ska Jonna Lundell 26 och Joakim Lundell 34 bli föräldrar igen. I Familjen Lundell överraskar Jonna sin sambo på självaste julafton. Jag vet inte ens hur jag ska säga det här överhuvudtaget. Vi har varit och firat jul som alla andra idag hos min mormor. Jag har precis satt på mig pyjamas, sätter mig på toaletten och gör ett test för att få fram mensen som jag brukar göra, säger hon i programmet. Då upptäcker hon att hon är gravid. I videon håller hon upp ett graviditetstest och blir helt tagen. Hallå, det är positivt. Det är två streck. Det är så jävla sjukt. Jag blir helt tårögd. Jag kan inte fatta. Jag kan inte tro att det är sant. Jag vill berätta det för Jocke, men jag vet inte hur han kommer att reagera, säger hon. I programmet går hon till sin sambo Joakim som sitter vid matbordet och ber honom välja hand. Han väljer en av händerna och Jonna lägger fram testet och avslöjar att paret ska ha ett till barn tillsammans. Är det på riktigt? Säger en förvånad Joakim Lundell. Ja, det är på riktigt, svarar Jonna. Wow, äntligen lite positiva nyheter på den här plattformen. Stort, stort grattis till er. Vi går vidare och pratar om Anty, Alex, Victoria och Lisa som alla fyra tidigare varit deltagare i Big Brother. Det var nu i dagarna som den här gruppen befann sig i Alex område där Alex bor helt enkelt. Och han bor ju väldigt, väldigt nära Big Brother. Så då fick de den här lysande idén att de skulle ta sig till Big Brothers utegård och hälsa på deltagarna. Det här måste ha kommit fram till redaktionen, för redaktionen på Big Brother bestämde sig för att stänga ner gården så att deltagarna som just nu är i huset inte fick gå ut på gården. Jag tycker vi kan ta och kolla på Antys story lite snabbt. Rulla klippet. Alltså jag dör. Förlåt. Alltså nu har vi gjort världens grej av det här. Vi hade inte tänkt åka till huset på riktigt. Vi har stannat för Victoria ska få köra bilen så jag slipper vara sjukt. Sorry Alex. Och sen ska vi åka och handla is. Men nu blev det världens grej. Vi har fått höra att de har stängt ute gården och grejer. Alltså. Vi skulle aldrig åka till. Alltså grejen är att vi får ju inte det. Men vi blev lite hypade av att skämta med er. Men vi kommer ändå hänga med er här på story idag. Vi ska hänga och mysa. Glasman ska komma och hänga med oss senare. Men vi har ju åkt ut i Big Brother. Så vi får faktiskt inte gå in igen. Så att, Jag kontaktade ju såklart Anty för att få lite mer svar på vad det var de egentligen skulle göra. Hon skrev tillbaks till mig och hon skrev så här. Vi hängde ju allihopa och lajvade i bilen och då började folk hetsa om att vi skulle åka till BB-huset och skrika in på gården. Och vi blev ju helt hypade så vi åkte ju mot Farsta och var helt peppade på att åka dit. Sen när vi stängde av liven så körde vi runt och Alex visade oss var han bott och sina gamla skolor och så vidare. Sen blev vi bombade av meddelande att de hade stängt in i gården från huset, så någon från produktionen hade ju förmodligen sett liven eller bara fått meddelande. Så då var det ju ändå kört. Men ja, vi hade ju tänkt göra det, men vi hann ju aldrig. Och insåg ju efterhand att det var jävligt dumt. Så vi försökte väl spela bort det med att det var ett prank. Hade vi tänkt göra det? Ja. Var det jävligt dumt? Ja. Fattar ju att vi hade fått svin mycket själv från produktionen. Lisa bara, tänk om vi inte får komma på finalen om vi gör det. Så vi fattar ju att det var fett dumt när vi stängt av liven och reflekterat lite. Medan jag ändå hade Anty på tråden så passade jag på att fråga henne hur statusen mellan henne och Alex var. Har de börjat dejta eller är de bara vänner? Hon svarade tillbaka så här. Nej, det har vi inte. Det går ju inte på samma sätt när det är som det är i dagsläget. Vi pratar och har ju uppenbarligen umgåtts men blir stressad av att det blir en sån stor grej i sociala medier. Vi måste ju lära känna varandra på utsidan och känna av viben. Plus att jag är egentligen sjukt avvaktande och det tar tid innan jag utvecklar känslor. Så det kommer inte ta 2 veckor innan vi går ut med att vi är ett par. Det får ta den tiden det tar, sen ser vi vad som händer. Kan inte säga mer än så. Han är en jättefin kille och jag gillar att umgås med honom. Men vi har träffats 3 gånger i riktiga livet, så nej, inget smaskigt tyvärr.
Vi går vidare och pratar om Josefin Ottosson som tidigare varit tillsammans med Josef Locko. Hon har nu kommit ut på sin Instagram och visat upp sin nya pojkvän. Så stort, stort grattis till er. Vi går vidare och pratar om Daniel Norberg som kanske är mest känd för hans Melodifestivalen sketcher som han gör tillsammans med hans bror. Han är nu aktuell för rösten till en av karaktärerna i Netflix nya animerade film som heter Syskonen Willoughby, om jag uttalar det här namnet. Det är fett svårt att uttala det här namnet, okej? Okay? Vi går vidare och pratar om Anis Don Demina som nu kommit ut på hans Instagram och meddelat hans följare att han släpper en ny låt den 8 maj som heter Naken tillsammans med Timbuk. Fy fan vad fett. Jag växte upp med Timbuk 2 så det skulle bli väldigt spännande att höra den här låten. Och inte nog med att Anis släpper en ny låt, han har också kunnat meddela mig exklusivt att han kommer att starta upp en podcast tillsammans med hans bästa kompis Sebbe. Det är lite oklart när den här podcasten har release och vilken plattform han kommer att släppa den på. Men så fort han vet så kommer jag att veta och då kommer ni att veta. Så glöm inte av att prenumerera på Clue News så att ni alltid håller er uppdaterade. Men det ska bli jävligt fett att få höra hans podcast som för övrigt kommer att heta Skitsnack. Vi går vidare och pratar om Random Making Movies och JLC. För de här två gängen har börjat pika varandra en hel del. De har gjort det back in the days på YouTube, men nu har de tagit det här till podcastvärlden. Okej, okay, så Random Making Movies bestämmer sig alltså för att sluta med YouTube. Och i samband med att de slutar med YouTube så släpper de ett podcastavsnitt där de pratar lite grann om deras highlights från karriären. Lite ups, lite downs, men också en del pikar till JLC. De säger bland annat i det här avsnittet att de väljer att sluta för att de inte skulle vilja vara typ 30 år och göra YouTube. Hörru, Chloe 30. What the fuck? Det är ingen som vill anställa mig så jag kommer säkert sitta här tills jag är 40. Fuck! Jag vet inte riktigt om den här piken var riktad mot JLC, men JLC tog åt sig av den här piken. Vi kan väl ta och lyssna på vad JLC sa i sin podd. Jag är 29 år. Ja? Vet du vad jag gör på vardagarna? Nej. Jag är YouTube. Du är YouTuber? Det är lite pinsamt. Ja. Fan, det är ju pinsamt. Hur gammal är du, Lukas? Jag är 28. Vad gör du på vardagarna? YouTube. Nej, men vad fan gör du det för? Ja, jag ser ju dessutom ut att vara 45, så det är ännu värre. Det kan du inte göra. Nej, ja, men det är ju så här att RMM har ju faktiskt slutat. Våran, YouTube-trio, för er som inte vet vilka det är. Mm. Som håller på i 10 år. JLCs motsvarighet till Stockholm, eller vad säger man? Eller, fattar ni vad jag menar? De ja. Gör det vi gör, fast i Stockholm. Exakt. Ja. Men, ja. Men när man är 20, när man är 30 så får man inte hålla på med YouTube. Enligt dem. Jo, nej, nej, nej. Det får man nog. Men de säger, det vill man ju inte göra. Nej, nej, just det. Så sa de ju. Ja. Och då fick vi oss en funderare. Mm. Det är inte just långt kvar tills vi är 30. De är ju yngre än oss. Ja. De är runt 25, tror jag, va? Mm. Vi är ju fan snart 30. Ja. Ska, då sa de det. Fan, det vill man ju inte hålla på. Då är det bättre att sluta nu, man vill ju inte hålla på med YouTube när man är 30. Liksom. Hur tänker ni kring det då? Nej, men det är... Vi får ju lägga av. Ja, det är ju så det får bli. De säger om det så får det ju vara så. Ja. Det är ju helt uppenbart, det har ju märkts att de har tröttnat på det. Och det fattar man väl efter 10 jävla år att de har kört sina snusavsnitt. Och... Det syns ju också, kan jag tycka, på deras innehåll att det märktes att det inte var... Mm. Superkul längre. Random Making Movies går sedan vidare i den här podcasten och säger att eftersom att de har slutat med YouTube så kan de tycka, tänka och säga vad fan de vill just nu och passa därför på att kalla Vlad för en råtta. Och de menar på att de tror att Vlad är också glad över att Random Making Movies har slutat med YouTube. Vlad kommer bli glad. Ja, Vlad kommer bli asglad. Men Vlad är en liten råtta. Oh, nej. Nu när vi inte är YouTubers längre, då jag bryr mig inte längre. Nej, exakt. Nej. Jag inte bryr mig om det är inget att förlora längre. Liksom. Ja, alltså kanske också säger det. Men de går också vidare och pratar en del om Jonas. De tror att Jonas också är väldigt glad över att Random Making Movies har slutat med YouTube. Eftersom att han tidigare har pikat om att nu går vi snart om Random Making Movies för de har exakt så här mycket prenumeranter. Random Making Movies menar alltså på att Jonas verkar ha stenkoll på dem. Men jag tror de blir lite glada att vi slutar faktiskt. Ja, vad heter han? Jonas blir glad. Ja, det blir han. Han blir glad.
Jonas blir glad. Ja, han blir glad. Inte Lukas då? Han känns som han blir. Men Lukas tror jag inte riktigt. Jag tror han inte bryr sig nej, så mycket. Nej, han är bara fokus på sina grejer. Ja, alltså han är bara så här lockdown på det han gör. De tjänar så jävla mycket pengar så att alltså, jag tror du vet, egentligen så spelar ingenting. Men jag tror Jonas blir glad. Ja, kanske. För han var ju när de gjorde den här intervjun med Anis. Då visste han hur många prenumeranter. Ja, då visste han exakt hur många prenumeranter vi hade. Och han var också jävla glad när han var lös upp. Han bara, och vi kommer gå om dem om en vecka. Ja. Men det var inte allt. För Random Making Movies passar också på att säga att de tycker att JLC's content på Instagram är fett cringe. Och det är väl här någonstans Klo kommer in. Lukta drama, rulla klippet. Nej, jag gillar alla de som personer. Men alltså jag gillar verkligen inte contentet. Nej. Eller alltså, jag ska säga att jag gillar det som de gör på YouTube mer. Alltså det har inget emot. Det är så här, ja, i många fall så gör de ändå så här roliga YouTube-koncept som alltså jag har kollat på många av deras videos som är så här, ja fan rolig idé liksom. Och det är absolut, jag har inget problem med dem som, men det är just deras så här, de här Instagram-sketcherna. Åh, de är så cringe alltså. De är så jävla cringe. Särskilt Lukas. Särskilt Lukas. Hörrni, vi ska inte gå allt för hårt på Random Making Movies, för de avslutar faktiskt den här podcasten med att hylla JLC lite grann med att säga att de faktiskt gör väldigt underhållande content på YouTube. Vi går vidare och pratar om JLC, deras podd, deras tankar, deras funderingar, deras pikar, tillbaka till Random Making Movies. Och alltså förutom att de uppenbarligen tog åt sig av den här piken med att Random Making Movies inte vill göra YouTube när de är 30, så pratar de också en hel del om pikarna de har haft genom åren. JLC menar på att Random Making Movies har pikat dem på YouTube med att de har snott typ content från andra och sådär. Rulla klippet. Men den här beefen alla säger att vi har haft fram och tillbaka. Vad är det för någonting? Jag vet inte. Jo, men det är ju lite så, för att vi har ju fått blivit slagna på fingrarna lite av RMM och vi har pikat tillbaka lite. Har vi gjort ibland så här. Men, eller? Ja, nej, jag vet inte. Men folk, det var väl ett tag där på YouTube de höll på att säga att vi snodde alla idéer och sådär. Ja. Men, och det var väl då folk tänkte eller kommenterade. Mm. Ja, nej, men vi får ju önska grabbarna i RMM all lycka till framöver. Ja, det är ändå strongt alltså. Hörrni, helt ärligt, för mig känns det som att de här två grupperna, små pikar med ett leende på läpparna och får det att låta som att det är lite roliga skämt kastade fram och tillbaks. Men helt ärligt, jag tror det är lite bad blood mellan Random Making Movies och JLC. Jag vill veta vad ni tror. Kommentera det gärna nedanför här i kommentarsfältet. Hörrni, det var allt för dagens nyheter, och det kanske var eventuellt sista nyheten på det här kontoret. Jag ska flytta hem alla grejer igen och bygga en studio där. Så vi får helt enkelt se om det kommer någon mer video från det här kontoret eller om det faktiskt är dags att börja packa ihop. Det har varit en grym tid här. Jag startade upp det här kontoret med Tarsan. Vi har haft fett roligt. Men alla roliga saker har någon gång ett slut, som Random Making Movies sa i sin podcast. Och det är väl dags att ta tag i det här och börja packa ihop. Jag skulle gjort det för en vecka sedan, men i alla fall, är ni nya till kanalen får ni väldigt gärna prenumerera på den så ni inte missar vad det är som händer på vår svenska plattform YouTube. Så ses vi i nästa video. Peace.